we're gonna go out for a walk just before. This is our afternoon. Eftermiddagspromenad. I Renwick. Ska vi gå ut till kiosken? Ska vi gå ner till byn? Va? Ja, så har vi lott. En skraplott som vi ska gå på. Vi har vunnit massor med pengar. Ser du någonting? Ser ni någonting? Är det pappa? Pappa filmar. Ska du vinka? Vinka till pappa. Vinka. Vinka, vinka. Aha. Idag är det fint väder, men det är lite blåsigt. Helt okej. Aldrig något fel väder, bara fel kläder. Nonni, coming. Vi är ute och går i soliga ränder. Kan du se något? Kan du se något under den stora vatten? Va? Vitaminer.